Hejsan och välkomna till en ny video. Där jag har där jag spelar LSPDFR på GTA V. Jag har försökt ladda ner skitlänge, så jag hoppas att ni gillar det. Men vi kör som en vanlig LSPDFR. En LSPD idag. Alltså, se hur den står. Och sen bara killen. Hon bara håller den skitbred arm och killen bara hej hej. Ja, jag tänkte vi kör med den. Nej, den. Topp. Jag tänker att vi kör med den. Sen dom. Jag vill ha den. Ja. This is how we do it. Sen tar vi continue. Sen ska vi välja bil. But what are we gonna take for the car? We're gonna take an buffalo. Så där. Ja, då. Åh, en liten vinge. Ja, då var det här spelet går ut på. Det är ju då att köra runt. Vänta tills någon ber om ett alarm. Och åka till alarmet. Ta fast tjuven. Och ja, ta till finkan. Och jag tänkte visa er finkan, för jag har inte heller sett den. Jag har knappt kört här. Jag fixar det idag. Så ja. Så jag hoppas att ni gillar där nere. Gör en tumme upp. Så för att jag har försökt med jättelänge, så jag hoppas att ni gillar videon. Och ska jag sätta på sirenerna eller vad? Jag är polis. Ja, så jag, vad tycker ni? Alltså på LSPDFR. Jag har inte lärt mig alls mycket, men vad tycker ni jag ska göra? Nu kom det upp en video som passade så. Ja. Alltså, vad jag ska göra. Om jag ska liksom stå här och ta en patrull vid 18 eller vad man säger, motorväg och vänta tills någon kör för fort. Eller åka runt och vänta tills det kommer ett alarm och vi åker efter honom och tar honom och sätter den i finkan. Nu ska jag själv se här hur jag sett hur finkan ser ut. Finkan. F. Ja, alltså vad? Ja, men andra sidan. Loni. Oj, jäklar. Hejsan. Hejsan, hejsan mina vänner. Kan jag parkera borta? Åh. En stor parkering åt mig. VIP. Behöver springa. Ram. Ram. Jag sitter på chili och det var lite glitchigt, men jag tror de har fixat det. Min mamma är hemma och lagar spaghetti och köttfärssås. Retar du henne eller? Nej. Ah, du heter min mamma! Oj, jag såg det inte. LSPD. Kan jag gå in här? Fan! Kan jag inte gå in i finkan? Jag måste nog ha en liten tjuv. Retar du min mamma? Retar henne? Hans skägg var verkligen i hans mun. What the? Såg ni den karatesparken? Då ska jag min mamma! Nej, jag älskar inte. Nej! Något mer. Dömöka!
Oj, förlåt. Dammit! Det stöm... Är det någon som... Är du här? Är du bra? Hehe. Han stod och kollade på det med. Men jag är polis. Ja, nu kommer något! Va, nej, vi är... Du kör in i mig! Jag har sett här borta. Han kommer här! And he's going to do and... Fan sen. Aj! Nej! Ta mig inte! Jag måste få honom att stanna. Oj, förlåt! Uff, det gick bra. Han överlevde nog. John Cena! Få honom att stanna! Varför skjuter de han? Vad gör du? Åh! Kolla! Nej! Nej, är du död? Min första tjuv! Och du kör över han. Tror du jag gillar det eller? Nej. Går det bra eller? Ja, du lever. Men herregud! In min bil. Åh, jag måste köra fram bilen lite. Så, nu ska jag släppa in det. Åh! Ja! Look at this! Oh wait! Your door is up. Ja. Okej, då kör vi. Första gången det här. Jag körde jättelig mycket och det hände inte så här. Bra, det gick aldrig för mig. Va? Ja, nu tar han honom till finkan. Får vi gå in i fängelset? Nej, det går bra. Jag måste få en ny bil. Atta. Åh, oh, vad är drift då? Lamborghini. I'm not your man. I'm your wife. And I'm a man. Okej, det är lite konstigt. Whoop. I need a new car. Nej! Nu gick jag av duty. Och så, nu blir jag Franklin. Det är så konstigt. Hej! Se vad det går! Jag är så himla bra. Alltså det som var bra är att han var utanför en polisstation också. Så vi liksom bara... Förstärkning! Så bara kom alla. Looney Tunes! Se
Select and continue. On extra. Så jag hade fan. Det står. What? Har ingen tagit dig till fängelse? Det kom nu. Men du! Okej, jag skiter faktiskt i dig. Du får ta det. Nej, jag måste göra något. Vi släpper lös en kriminell. Du har ett skott i ryggen. Alltså, du borde till sjukvård. Nej, du vill inte få hjälp. Drifting around the police. Drifting in the hood. Där står det. Varför står det tomma polisbilar? Alla gått hem eller? Är det bara jag kvar? Hallå? Ingen? Ja, det såg en som. Stort mig. Alltså, nu är jag inte för att härma Chili. Fast det är en av alla av, ni vet vem det är. Men han heter 1-2 Johan på det här. Jag vet inte om jag ska heta det. Eller inte 1-2 Johan, 1-2 CC-sin. Eller om jag ska heta det här. GTA VLs PDF-er. Ni får skriva. Vad ska den här... Vad ska de här heta? Första kommer jag nog döpa till GTV eller SPDFR. Fast ni vet. Och så får andra bli den ni skriver. Så får jag fortsätta med det. Eller ni får ju rösta i kommentarerna. Men bara en skriver. Ta det. Jag ska sen också ladda ner lite bilar. Så det inte bara blir de här gamla, fula, normala bilarna. Nej, ingen som vill ha en gammal gubbe. Hej, se var det går. Polisstation. Där. Så har vi en där uppe. Den där uppe. En där. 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 Okej, ja. Kan jag inte få något, eller? Ja, men! Precis nu! Vad gör han? Jaha. Nej, kör han där uppe? I så fall jag kör det. Nej, det gör jag inte. Yes. Eller? Nu är jag fasen osäker. Vi åker upp här. Men åh, det här nere. De är under mig just nu. Please, man. Get off my way. Men vart är ni då? Jag åker med hit. Men, och så kör du! Tutar du på en polisbil? Jag sätter dig. Åh, jäklar! Tack alltså, du har räddat min bil. Här åker jag. Här åker jag.
Yes! Men, nej, så får man inte göra. Oh, det var tre poliser i en polisbil. Du kör du lagligt? Eller du kör ju samma, du kör i filerna, men så! Gå ut ur bilen! Nej! Så smet han in där. Hallå, lite hjälp, eller bara jag som är han på hugget, eller? Ja. That's right, the... Japp! Japp! Men! Stanna! Nej! Fan! Kan man inte punktera deras streck eller något? Så, nu borde de vara punkterade. Men, kan du stanna eller? Seriöst? Nu kommer jag ta dig. Åh, jävlar! Nej, vi är inte efterlyssklänningen, tänker de. Det är bara en polisbrev. What a peep, what's he doing? Men snälla, bara stanna. Är det ingen annan polis här på, eller? Snälla. Men, snälla. Kan ni bara... stanna! Nu! Så. Haha. Den kvar sen. Men den får de ta. Då lägger illa ute. Vad har du gjort? Let's go, you and me. Kom nu. Ja, så vi ska gå i den här takten. Nej, nu springer vi. Kom igen för det. Här bak, där är den öppen. Precis! Vi ska hjälpa till de andra här borta, tror jag. Har ni han? Jag tror de har honom. Där kan jag ha två i samma bil, det skulle vara riktigt nice. Ja, så nu ska ni lämna honom bara här, eller? Men nej! Ska han inte... ja. Jaha. Nu ska vi se, vart är närmast? Jag bort det. Ja. Vilken lång dag, va? Oj! Jag har fångat två stycken. I am stolt. Om man kollar på er kille så brukar han döda dem. Fast jag kollar inte på honom, men han brukar göra det.
What? Okej, kom nu. Du hör inget. Nej. Fy. Åh. Kom här nu. Åh, det har aldrig hänt mig. I förra gången så bara åkte jag. Vänta, var det han? Det där ser ut som han som jag tog förut. Eller, gör det? Jag vet inte. Kom nu. Stäng! Okej, det här var allt för den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Och så får ni kommentera för vad serien ska heta. Så syns vi nästa! Hej då!